Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Boxnäs. Viking bärgningstjänst, Skogalsfolkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Rami Rent och Autoexperten. Glimt Sports rallyspecial presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer för alla behov. OKQ8, Boxnäsmacken, i samarbete med rabattchecken Boxnäs. Viking bärgningstjänst, Skogalsfolkets hus, LJ Trim, Karlstad Plåt och Lack, Rami Rent och Autoexperten.